Du tittar på Vakna med Energy. Gör inte vad du kan göra idag imorgon. Eller så här, skjut inte upp det som går att göra idag. Som du kan göra direkt. Sen om jag lever efter det vet jag inte riktigt. Men det är väl ett bra ordspråk. Jag hittade en här som jag bara såg från en lista jag hade med kläder där. Du var inne på kläder. Om man behöver bra kläder, ja då är det dåligt väder. Om man vänt på det. Ja, ja det gillar jag. Ja. Det gillar jag. Ja, det är sant. Du, hur går det med Japan-turnén, höll jag på att säga? Är du fortfarande big in Japan? Ja, nej men alltså jag har inte varit där sen jag var där. Men det är också ett ordfråga. Precis. Men jag tror att det går bra. Jag ska tillbaka efter i mars någon gång här. Så då får vi väl se upp till bevis lite grann. Men jag tror att det går åt rätt håll i alla fall. Och de släpper ju min nya skiva nu, Rooftops, då i mars någon gång. Ja, så att det ska bli jättekul. Så sist var det ett fan som stod på flygplatsen. Den här gången kanske det är två då. Man kan ju hoppas. Ja. Fördubbling. Ja, men det är bra, 100%. Jakob, du har ju lite koll på hur Ulrik ligger till inför Mello. Ja, alltså vi har förstått att enligt bettingbolag och sånt så tror ju de väldigt mycket på dig och det här bidraget. Ja, jag hörde också det. Nu har ju inte de hört bidraget än. Ändå tippar de dig. Precis. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Men däremot så hörde jag ju att Yohio har gått om mig. Hur menar du gått om det? I Japan eller vadå? Ja, där tror jag han är. Där är han nog. Nej, på bettinglistorna vem man tror ska vinna. Ja, men jag har hört att han gått om mig. Bettingmässigt alltså. Precis, vilket känns lite skönt. Är det mer befriande att vara en underdog, känner du? Ja, men det känns väl bra. Eller så här, jag vet inte, jag tänker inte så himla mycket på det. Jag kan inte göra någonting åt det ändå. Men, herregud, man har inte ens uppträtt. Du kommer vinna hela skiten. Jag vet. Precis. Ta det lugnt. Ja, men de har inte ens hört låten. Så att, vi får väl se vad de tror efter de har hört låten. Tell the world I'm here. Vad är det för typ av låt? Det är en ganska pampig poprock-låt. Lite åt U2-hållet med så här, The Edge-gitarrer och... Okay. Låter bra. Det känns bra redan nu. Ja, men den är ganska så här powerful typ. Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio.